Mama. Mama. Vad är det nu, Nova? Kan du hjälpa mig? Varför säger du inte till? Förlåt. Mamma! Jag kommer. Ska du inte äta? Maten var jättegod. Hur kan du veta det? Du har inte ätit någonting. Vet du vad vi åt i skolan idag? Du är jättefin, mamma. Jag måste på toa.
Har inte vi träffats? Kanske. Jag vet inte. Går inte du i Novas klass? Nej. Inte? Nej. Snygga byxor. Tycker du? Tack. Vad heter du? Rebecka. Fint namn. Hej Rebecka. Hej. Har du en minut över? Nova har ju väldigt långa dagar här hos oss. Och jag tror inte att det är så bra för henne. Göran, jag är själv. Jag har ett krävande jobb. Jaha. Ja, jag vet. Men jag... Ja, jag vill ändå ta upp det här med dig. Ja, absolut. Nova pratar om dig hela tiden. Ja, du är jätteviktig för henne. Men Simon, han är ny. Han är jättespeciell. Jo. Men som sagt, jag skulle önska att du ändå kunde tillbringa mer tid med Nova. Jag tror att det skulle göra er båda gott. Visst. Visst. Rebecka. Om en förälder har svårt att knyta an... Jag har inte tid. Men det finns hjälp. Det jag vill säga är att det finns hjälp. Vad tycker ni? Va? Det är du. Har du ritat den själv? Ögonen då? Jag vet inte hur man gör såna ögon. Hur då? De är så ledsna. Kommer du redan? Jag vill hem till dem. Nej, inte nu Simon. Nej, det går inte. Vi ska äta pasta. Hej, Rebecka. Hej. Jag är mamma till Nova. Hej, Stefan. Hej, Nova. Hej. Simon får gärna följa med hem någon dag om han vill. Eller hur, Nova? Ja. Mamma. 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 Mamma.
Vad är det? Jag kan inte sova. Kan inte lägga det här bredvid mig. Sov nu, Nova. Alla Moa. Varför tog du inte förlossningen? En parasit. Du äter upp mig. Mamma. Kan du inte hålla om mig? Kommer ni ha lektion imorgon? Ja, vi kommer det sommar. Ja. Hej då. Hej då. Hej då. Au premier temps de la valse, toute seule, tu souris déjà. Au premier temps de la valse, je suis seul, plus je t'aperçois. Et Paris, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui balade, murmure tout bas. Une valse à trois temps qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours du côté de l'amour. Comme c'est charmant, une valse à quatre temps, c'est beaucoup moins dansant. C'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant qu'une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à vingt ans. C'est beaucoup plus troublant. C'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant qu'une valse à trois temps, une valse à vingt ans, une valse à cent ans, une valse à cent ans. Une valse à cent ans, chaque carrefour dans Paris que l'amour rafraîchit au printemps. Une valse à mille temps, une valse à mille temps, une valse à mille temps de patienter vingt ans pour que tu aies vingt ans et pour que j'aie vingt ans. Une valse à mille temps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, frosseux aux amants, 333 fois le temps de bâtir un roman. Au deuxième temps de la valse, on est deux, tu es dans mes bras. Au deuxième temps de la valse, nous comptons tous les deux, une, deux, trois. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, nous fredonne, fredonne déjà. Une valse à trois temps, qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours du côté de l'amour. Comme c'est charmant, une valse à quatre temps, c'est beaucoup moins dansant. C'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant qu'une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à vingt ans. C'est beaucoup plus troublant, c'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant qu'une valse à trois temps, une valse à vingt ans, une valse à cent ans, une valse à cent ans, une valse à cent ans. Chaque carrefour dans Paris que l'amour rafraîchit au printemps. Une valse à mille temps, une valse à mille temps, une valse à mille temps de patienter vingt.
20 ans pour que tu aies 20 ans et pour que j'ai 20 ans. Une valse à 1000 temps, une valse à 1000 temps, une valse à 1000 temps. Offre selon sa montre 133 fois le temps de bâtir un roman au troisième temps de la valse. Passons enfin au troisième temps de la valse. Ska vi ta öppna? Hej. Hej. Förlåt att jag är sen. Du kommer för tidigt. Du låter som Simon. Vi äter glass. Han får gärna sova här om han vill. Det vill du, eller hur, Simon? Ja, party! Nej, en annan gång. Vi måste hem nu. Pappa, kan jag inte stanna? Vi har ju jätteroligt. Snälla! Nej, kom nu. Vi måste gå, tyvärr. Hör du inte? Vi äter glass. Han vill stanna. Ja. Nej, vi måste hem, tyvärr. Nu får du skärpa dig. Vi är 3-1 här. Simon, kom. Han stannar här, sa jag. Han är inte din. Du har bara adopterat honom. Simon. Agneta. Rebecka. Jag heter Rebecka. Förlåt. Rebecka. Snälla. Sluta med den där. Hur mår du? Förlåt. Du måste hjälpa mig. Jag vet inte riktigt hur. Du kan ta med den Nova och så lämnar du honom här. Jag kan besöka er då och då. Snälla, jag vill inte ha henne. Snälla, bara ikväll.
Lotta är inte någon bra mamma. Men... jag kan inte sudda bort mina känslor. Jag vet inte vad jag ska göra.